Den här gången ska jag visa hur man gör en japansk snodd med hjälp av en flätspricka. Ursprungligen så gjordes den här typen av snoddar på en träställning. Man hade en vikt i mitten och så hade varje tråd en vikt som balanserade varandra. Och det görs fortfarande för all del. Men det är lite mer komplicerat som nybörjare kanske. Så därför är den här flätbrickan en förenkling av detta. När man ska börja lära sig göra såna här så tycker jag det är jättebra att börja med de här lite tjockare satängsnoddarna. För det är lite lättare att hålla i och det blir lite stadigare. Och man får snabbt resultat. Därför tänkte jag skulle börja med att visa hur man gör de här nyckelringsnoddarna. Till det här behöver jag en flätskiva. Och på den så har jag en mönsterskiva. Och sen har jag en liten plastgrej som håller mönsterskivan på plats. Och det jag brukar börja med är att jag vrider upp passmärket så att det stämmer. För då ska de här linjerna komma rakt ner i de här skårarna. Och till den här snodden så väljer jag att ha 1 meter långa snören. Och jag behöver egentligen 8 till den här. Men eftersom jag kommer vika de här på mitten så nöjer jag mig med 4 stycken. Och därför har jag gjort dem lite extra långa. Så 1 meter långa snören. Och jag har, i det här fallet väljer jag att ha 2 gröna och 2 rosa. Men 2 olika färger. Jag viker dem på mitten. Tar fram en nyckelring. Trär igenom öglan. Eller mittendelen. Och sen så trär jag igenom resten av snodden genom den. Och jag ska göra det en gång till. Jag har vikkanten på snodden. Eller vecket i mitten. Trär igenom det. Genom nyckelringen. Och tar tag i de här trådarna underifrån här. Och drar igenom. Och det här är för att jag ska få lite snyggare början. Än om jag hade lösa trådar. Så det är därför jag bara har 4 för att jag kan göra den här början istället. Trär igenom. Så att jag har den biten på undersidan. Och snoddarna på översidan. Och nu ska jag placera ut de här. På den här brickan så finns det linjer. Och en del har bokstäver och nummer bredvid sig. Och det jag börjar med att koncentrera på nu, det är de här linjerna som har rosa prickar. Om jag följer den pricken ut till den här skåran, här ska jag sätta ner snoddarna när jag börjar nu. Och för att få en spiraleffekt så ska jag ha samma färg rakt över så och en annan färg så. Så jag börjar med att placera ut de här. Och då trycker jag ner de här i de här skårarna. Och tack vare nyckelringen på baksidan så går inte de här, kan jag dra lite där utan att det går igenom för den håller emot här. Så, då är det klart för att börja med själva flätningen. Och nu ska jag kolla på de här siffrorna och bokstäverna som står här. De här ska tas i ordning runt om. Och det jag börjar med då är 1A. Lyfter den. Och så lägger jag den här uppe på 1B. Nästa i ordningen är 2A. Som jag lyfter upp. Och lägger ner där det står 2B. Sen har jag 3A. Som jag lägger på 3B. Och 4A. Som jag lägger på 4B. Sen har jag 5. Och det är en liten snurra. Och det som är grejen är att nu har jag flyttat de här snoddarna från de här sträckorna med rosa prickar på. Nu ska jag snurra tillbaka så att de hamnar där igen. För det är ursprungsläget. Så att jag tar den här mönsterskivan och så vrider jag på den. Tills jag kommer tillbaka till de här linjerna med de rosa prickarna. Och nu är man tillbaka på ruta 1 igen. Och så börjar man om. 1A till 1B. 2A till 2B. 3A till 3B. 4A till 4B. Och 5 vrider ett snäpp. Och det här upprepas hela tiden. Sen kan det vara vissa gånger då den här brickan har vridits lite snett eller att de här skårorna liksom inte är helt jämnt placerade. Och då kan den här hamna mitt emellan där. Så om jag ska lyfta min 1A här nere, sen ska jag lägga dit den. Ska jag lägga den på den eller ska jag lägga den på den? Och när man hamnar i den här situationen så ska den alltid hamna bredvid de som redan ligger placerade. Så är man fundersam, alltid bredvid. Den ska aldrig hamna utanför själv. Och i det här fallet så skulle jag då vrida tillbaka för att ha lite lättare att se vad jag har. Men om man är tveksam, de ska alltid ligga bredvid varandra. I vissa lägen så kommer inte de här ligga exakt över linjen. Men om man följer linjen ut så kommer de här fortfarande hamna nere
i skåran där de ska vara. Så då är det liksom helt okej, men så att man vet att de kommer inte alltid ligga ihop i mitten. En annan sak kan vara ibland att man pratar med någon och så kommer man av sig och så liksom ska man börja igen och så undrar man, oj, var var jag nu någonstans? Då kan man börja med att titta på den här. Och så ska man se här nere, 1A, den är redan flyttad. Då går jag till nästa nummer i ordningen. 2A, den är också redan flyttad. Och sen går jag till 3A, också redan flyttad. 4A, ja men den ligger på plats. Då är det den jag ska flytta på. Och sen är det 5an, vrida tillbaka till 0 igen. Och så fortsätter jag bara så här. Till slut börjar några av trådarna vara lite så små så att det är jobbigt att hantera det här. Och då slutar jag. Tar jag bara och drar av de här. Och då har min färdiga snodd. Och den här kommer bli lite längre när jag sträcker ut den här sen. Det jag gör här nere är att jag gör en knut. Och då får jag använda lite av snodden här när jag gör själva knuten, så flyttar jag bara ner den här. Tar tag i den och drar knuten neråt till där jag vill ha den. Och jag vill ha den precis efter det där slutar. Sen när jag drar den här nu så kommer hela den här att bli längre. Så. Och nu kan jag klippa av här om jag vill. Klipp inte för nära knuten för då kan det gå upp. Det här är också syntetsnöre, så vill man så skulle man kunna klippa lite närmare och sen köra försiktigt med en tändare. Men då ska man ha en vuxen som gör det. Och då var den färdig.